Jag heter Sven-Olof Wahlgren och jag är den sista fotografen på Uppsala Nya Tidning. Nu ska vi till Gottsundaskolan och möta upp statsminister Löfven som kommer på besök. Hur går det? Ja, då. Det var lite trångt inne i skolan bara. Exceptionellt trångt. Jag började 1985 som kopist. Och jag tror, idag är det inte många som vet vad en kopist är. Men man kan säga att jag jobbar i mörkrummet och kopierar bilder. När jag började 85 så var vi 8 fotografer, 2 kopister, eller 3 tror jag till och med. Och sen har de ju minskat efterhand mer och mer. Så jag kallar mig själv för last man standing. Tycker jag är passande. Det är en skapig blodpöl där borta så att... Vi har ju fått uppgifter om ett mord, så det är väldigt mycket blod där, så det är kanske rimligt. Vad har man gjort där ett antal gånger och är på plats så blir det ju lite, poliserna känner mig och jag känner dem. Alltså man vet ungefär hur det fungerar. Kommer det någon ut med det här? Ja, vi sitter och gömmer sig i en bil borta. Sitter och gömmer sig? Ja, det är kallt. Det är inte läge att störa nu. Men det kan störas nu. Men... Ring till pressansvarig. Ja, ni får ringa av om det är okej, men då sa vi inte. Hallå! Hej. Vi kommer från Uppsala Nya. Jag pratar arabiska. Ja, men du pratar ju svenska. Det är lite... Vet du vad som har hänt? Nej. Jag kommer inte att bli. Tack så mycket. Många vet ju inte vad som har hänt där, eftersom de kommer hem från jobbet nu och sådär, va. Och nu är ju avspärrningarna borta. Så vi vänder tillbaks till reaktionen. Och värmer ur tårna. De känner jag snart inte av längre. Bra! Jag märker att efterfrågan efter bra bilder är ganska stor bland läsarna, för många kommer fram och säger att de ser skillnaden när en riktig fotograf har tagit bilder mot kanske en reporter som är påtvingad att även kunna fotografera, och det säger ju sig självt, va? Så jag tror att bra bilder på webb och i papperstidningar, det kommer att få ett uppsving. Alltså bilden kommer ju aldrig försvinna, va? Men jag tror att man måste nå botten och märka att det här funkar ju inte, va? Reaktionerna kommer ju att komma från läsare och betraktare att det här var inte så kul. Så jag tror att en bra bild kommer att få ett uppsving. Jag
jag var ledig hela maj och så har jag varit ledig hela augusti och en vecka in i september nu. Och liksom, när man läser tidningarna så läser man det mer som en vanlig läsare. Och jag upptäcker att inte bara i min egen tidning utan tidningar överlag, dagstidningar, att bildjournalistiken, den har ju sjunkit något alldeles enormt alltså. Det ser mer ut som om det är pliktskyldigast att det ska vara bild i en artikel. Själva bilden säger ju inte så mycket längre, tycker jag. Det är mest folk som står som statyer och tittar in i kameran. Jag kan ha förståelse för det. Jag tar ju själv sådana bilder ibland. Och det beror ju på att man hinner inte, va? Det gäller att ta sin bild, åka tillbaka och leverera så fort som möjligt. Det finns inte tid att genomarbeta ordentligt. Och det vet ju alla fotografer att fotografera en som inte är van att bli fotograferad, det måste ju ta sin tid för att det ska se naturligt ut, va? Och inte så stelt. Men oftast så räcker inte tiden till. Det blir färre och färre på redaktionen. Allting ska helst ske i realtid. Så det säger sig självt. Det blir sämre kvalitet. Ju färre som jobbar och ska göra mer saker, det håller ju inte längden. Du kan ju inte begära av någon som inte har utbildningen eller erfarenheten att kunna göra ett bra jobb. Det är ungefär som om jag skulle börja skriva långa referat och artiklar. Det skulle jag väl kunna göra, va? Men det skulle ju inte bli samma kvalitet som en utbildad journalist. Så det är ju helt naturligt. Idag är jag 63 år och jag kommer förmodligen att sluta om runt 1,5 år på tidningen. Men som fotograf slutar man inte. Det är liksom ett sätt att leva. Så fotografering och bilder kommer jag hålla på med så länge jag orkar. Så länge hjärnan är med. Och armarna orkar hålla. Ja, så får det bli. Ha ha ha.